Jag går så ofta jag kan. Jag heter Andersson. Bara Andersson? Nej, Erik Andersson, you know. Jag kom över där på ett ungefär för att göra en big karriär. Jag sa till Andersson. Lasse Dahlqvist. Vilken Andersson? Till Erik Andersson, you know. Gamla USA, du behöver dig. Så här har ni en story om mig. För det var jag tycker det. Det är någonting som drar. Det är väl det att man kommer ihåg de gamla slagerbitarna och det där. Jag spelade mycket grammofon på 30-talet och kommer ihåg det där. Hör den där signalen, du kommer ihåg. Klart till drabbning, klart till drabbning. Signalerar jag till dig. Lite därför. Och sen när det gäller honom själv så har han ju väldigt bra röst. Så det är ju en njutning att höra honom, även om man inte förstår någonting. Запутал не знаю где, чудо чудное глядел, по холодной, по воде, в грязном рубище. Jag tycker det är fantastiskt bra för att hela världen ska vara tillsammans, tycker jag. Vi har det bra. En trevlig stund, tycker jag. De mår bra när de kommer att spela musik, absolut. Det var allt för idag och det var jätte, jätte trevligt.